kan vi träffas hemma hos mig. Kan du ringa Marcus och Bertil och höra om de kan? Kan vi träffas alla fyra hemma hos mig? Ja. Säger vi. Hej. Stefan, jag vill anmäla en försvunnen flicka. Vad är det som har hänt? Vi satt hemma hos mig och tittade på en film. Mm-hmm. Sen, ja, så försvann hon bara helt spårlöst. Hur gammal är hon? 24 år gammal. Hur ser hon ut? Brunt hår. Blå frisjacka, svarta jeansbyxor. Hej, du har kommit till Lina. Jag kan inte svara nu, men lämna.
bara till. Jag har fått en film till Lina som är kidnappad. Kan vi träffas? Thank you.
klart nu. Bra Lina, nu har du gjort dig förtjänt av din abbe.